Välkommen till en ny video. Som ni ser så sitter jag här ensam idag. Och det är på grund av att Sofia inte mår så bra. Och personligen själv så kan inte hon vara med och göra denna video. För det jag ska göra idag nämligen, det är att testa att äta djurmat. Och vi har gjort sådana videos tidigare. Vi har ätit kattmat, vi har ätit hundmat, vi har ätit gnagarmat, hästmat, allt möjligt, godis och allt vad det är. Och jag ska fortsätta på samma tema. Det är nämligen så att förra gången testade jag att äta gnagarmat. Och jag ska testa igen att äta gnagarmat. Så jag har barrikerat mig inne här i sovrummet idag. För att det känns lite så här. Det känns som att jag är mindre galen när jag sitter ensam i ett rum och spelar in. På något sätt så känns det bättre att spela in med Sofia. För att då känns det som att vi båda är lite galna. Nu känns det bara som att jag är lite ensam galen. Men som sagt så blev jag den som fick äran att äta gnagarmat. Jag vet inte om det är någon ära, men jag får äta det själv. Det är inte så gott. Men jag hoppas att det var godare än förra gången. För förra gången så torkade munnen ur. Det var äckligt. Det var knaprigt. Det var hårt. Jag har ju inte så många tänder kvar. Och de tänder jag har kvar vill jag ju vara rädd om. Ja, det ska bli spännande då att utforska dessa smaker. För det är ju lite samma gnagarmat som åt tidigare. Men det är andra smaker. I alla fall så tycker jag att vi kör igång med den här videon. Och jag kommer att visa. Varje gång jag tar ur en förpackning så kommer jag visa vad det är för någonting. Och vad smakerna heter. Och det första jag kommer att provsmaka är ju Harry Hamster Yippies. Tiny Friends Farm. Harry Hamster Yippies with apple and sweet corn. Så det är alltså med smak utav äpple och sötmajs. Tror jag det heter. Sötmajs. Sweet corn. Sweet corn. Det ska jag få bli jätteroligt att prova. De här har vi inte provat. De här har vi inte provat tidigare. Så jag ska se. De såg roliga ut. Och det fanns ju då tre olika smaker. Nu tappar en. Men tre olika smaker. Och då ska vi se om ni ser hur de ser ut. Det är alltså en som är grön. Ser ni? Så här då. Grön. Orange. En äcklig gul färg. Åh, oh, lite gul. Så det ska i alla fall bli, jag vet inte, det stod att det var två smaker. Apple och sweet corn. Men det är tre färger. Så det var ju mycket märkligt. Och de luktar, de luktar. De luktar kakor. Åh, de är så goda. Åh gud, nu. Jag är en sån här människa, jag har enormt mycket saliv i munnen. Jag har så här, när jag sover på nätterna, jag dreglar på kudden. Jag dreglar överallt, jag äter, det dreglar rinner ur munnen på mig. Jag har enormt mycket saliv. Men när jag äter de här, då försvinner all min... Oh, gud, nu kan jag inte ens prata. Då försvinner all min saliv. Allt saliv jag hade i munnen, det försvinner. Det är liksom som en svamp som suger upp allt vatten som finns. Lite så fungerar de här. Alltså, de är så torra, som är så sugna på vätska, som suger upp all min saliv. Men det här var ganska god ändå. Vi har testat att det är kattmat, kattgodis, hundgodis, hundmat, allt vad det är. Det har alltid varit så äckligt. Oftast har det varit väldigt äckligt. Ja, det har varit äckligt. Just de här, de smakar otroligt gott. Alltså just de här. Jag har inte provat de andra. Ja, vad god då. Jag smakar också. Alltså det här. Jag tror jag sparar den här faktiskt. Den här asken kommer jag nog spara. När jag redigerar den här videon, då kommer jag nog sitta och äta på de här. Men ett tips är ju om ni ska testa att äta sån här hamstergodis eller ja, gnagargodis. Ja, det är en hamster på bilden, så det är ju en hamstergodis. Så om ni ska äta det, då tipsar jag om att ha ett glas vatten, mjölk eller vad ni gillar att dricka. Det skulle behövas. Men nu i alla fall provar vi den här gröna smaken och det är ju apple. Alltså äppelsmak är kanske den, om man tänker på godis, så kan ju det vara bland det. Grönt äpple är ju bland det godaste man kan äta. Så det ska bli spännande att se vad den här smakar. Men jag känner äppelsmaken. Men de var väldigt så här, snarlika i smaken. Alltså jättetråkigt. Jag tror det skulle vara jätteäckligt. Men jag tror att jag tog de godaste först. Men jag är väldigt torr i munnen. Ja, i alla fall. De där var supergoda. Och det var ju de här då, apple and sweet corn godisarna. Det var tre smaker supergoda.
Den spar vi. Jag tänker att jag fortsätter i vanlig ordning och tar de godaste först, slutar med de äckligaste och de som är svårast att äta, för de är stenhårda, så de är svåra. Här har vi i alla fall, sån här provade jag tidigare, här är en annan smak. Och det här är då små kakor till hamster, kanin, nej, kanin. Russell Rabbit, så det är till kanin. Hare, kanin, rabbit, hare, kanin. I alla fall så är det här då små kakor med smak utav cherry och apricot. Så att jag antar att det här är med smak utav körsbär och aprikos. Körsbär är en god smak, aprikos är mindre god smak. Så jag tänker att jag plockar ut båda på en gång och ser. Så det är två stycken små kakor. På tal om det så ska jag bara säga att förpackningarna är redan öppnade. Och det är på grund av att jag inte har tjuvätit ur dem innan. För så gott är det inte, utan jag har öppnat dem för att det ska vara smidigt att ta fram det i videon. I alla fall så har vi då en som är röd. Jag flyttar mig lite, vi gör så här. En röd. Och så har vi en orange. Och det här är då körsbär. Och det här är då aprikos, måste det vara. Jag tror det var morot, men aprikos. Så vi börjar med att hugga in på den här röda som ska vara körsbär. De såg likadan ut. Åh gud, nej. Mm. Det var ju gott. Ja. Då var de förra mycket godare och mycket lättare. Och gud, de började känna mig mätt. Mm. Det var inte bra. De förra var i alla fall mycket godare. De här var hårda, de var torra. Och sen blir det så här, saliven blandar ihop det med det här. Då blir en stor klump i munnen. Jag åt havregrynsgröt i morse. Samma känsla där. Jag äter havregrynsgröt. Och när man blir mätt och inte sugen längre på havregrynsgröt, det blir en stor klump i munnen och då är det jättesvårt att svälja. Samma sak med de här. Det är en stor klump och gott att svälja, man bara... Ja, men... Väldigt fruktig smak, det ska jag ändå ge. För de förra var inte lika fruktiga i smaken som de här. De här var faktiskt väldigt... Just den var väldigt fruktig. Vi testar den andra, aprikos. Mm. Ja, okej. Okay. Aprikos är inte riktigt min grej. Nej, jag smakar rumpa. Nej, det var inte gott. Det smakar mycket mer djurgodis. Åh. Oh. Och så, jag är så torr i munnen. Okej. Okay. En, två, tre. My god. Åh. Oh. Det är som att hoppa bungee jump när jag ska svälja. Ja, men ganska gott ändå. Väldigt fruktig i smaken. Nej, det här var inte gott. Jag var tvungen att dricka lite vatten för att min mun den var så här, den var som en öken. Eller som att jag hade vandrat snarare i en öken i 10 dagar. Den var väldigt torr, halsen var väldigt torr. Jag får dricka lite vatten, så vi hugger in på nästa. Och nästa hamstergodis är Cracker Mix. Om ni minns, vi provade ju sån här Cracker Mix förut. Och då är det såna här långa stavar. Långa stavar. Jag kan visa. Cracker Mix med honung, dunkel, gemus, rotbete och citrus orange. Så då är det smakerna här. Det var ju honung, dinkel, risimuse, tusimuse och citron och orange. Tre härliga smaker och jag tror vi börjar med den första. Och den första ser ut så här. Ja, långa stavar och de här är, vad jag minns, stenhårda. Så de här går ju liksom inte, det är så här, nästan som man får. Mm. Mm. Ja. Mm. Det är så här nötter och frön och... Mm. Och där var ju smaken utav citron och orange. Inte färgen orange, utan frukten orange. Apelsin. Gud. Det smakar... Nej, gud. Jag är inget fan av apelsinsmak. Alltså, jag kan äta apelsin om jag har skalat apelsinen. Tagit ut klyftorna och börjat äta den utan skalet. När man sätter apelsinsmak i såna här saker, choklad, ja, vad den är, alltså sätter i glass eller någonting, då smakar apelsinskal. Och det gillar jag inte, för det är en sån här besk smak. Det är otroligt besk smak. Och sen kommer det här inslaget, åh gud,
bara spotta. Sen kommer det inslaget utav citron. Alltså jag ska vara ärlig, det smakar enormt mycket apelsinskal och citron. Så det har de fått till bra i de här. Jag hade hatat den här om jag var en hamster. Det är jätteäcklig. Apelsinskal. Den här kommer jag inte spara, kommer jag slänga. För jag tror ingen vill ha den när jag har tuggat på den, sugit på den. Då hoppar vi över till nästa sån här klubba. De ser ut så här. Och det här var, alltså den här såg enormt läskig ut och såg mycket nyttigare ut än den tidigare. Det här i alla fall, jag vet inte vad det är för smak. Rotebet, gemuse. Men det är nog frukt och grönt. Kan inte vara sämre i alla fall än den förra, för den var inte god. Det smakar som att man har kastat in rotfrukter i ugnen och rostat dem. Väldigt konstigt. Faktiskt ändå ganska god. Gemuse och rotbär. Men den luktar lite skunk, men den var hård, men den var ändå väldigt god. Det var så, den var lite söt i smaken. Men den gnagar jag vidare på. Okej, det är ungefär känslan av att ha enormt mycket grus som jag tuggat sönder i munnen och resten av lite sand har jag kvar i munnen. Så känns det i min mun just nu. Inte så behagligt, men nästa smak och sista smaken i den där förpackningen är ju den här klubban. Och det var ju honung och dinkel, alltså honung och dinkel. Dinkel, jag vet inte vad dinkel är. Det är sån här mjöl, dinkelmjöl, men det kan det inte vara. Okej, vad är det här? Jag måste vara ärlig och säga, jag måste visa en sak. Jag är sämst på djur. Är det här en hamster eller en kanin? Men här, honung och dinkel, det var god. Det smakar dinkelmjöl. Det smakar mjöl. Det känns som att jag har kastat in hårda kulor i min mun med en blandning utav mjöl. Det var inte gott. Du vet, man ska steka pannkakor. Och så rör man ihop en smet i pannkakorna. Men jag vill inte steka pannkakorna, utan jag häller istället smeten i munnen och dricker upp smeten. Så känns det, alltså så smakar det i min mun. Och denna video börjar gå till sin ända. Jag har en sak kvar att provsmaka och tackar att jag inte tog dem förra sist. För de var 3 stycken, det var stora grejer. Det här är då bara en sån här liten kula. Och det här är då en sån här Rollinis. Alltså det låter ju så fantastiskt gott. Vilda bär, Rollinis, alltså om någon skulle säga till mig, Victor, vill du ha en Rollini? Gud, alltså jag skulle säga ja direkt. Erbjuder någon mig Rollinis så tar jag dem. Men Rollinis är ju inte så roliga som man kan tro, utan det är sådana här. De är hemska. Väldigt bärig smak. Gud. Smakar precis som vilda bär. Sådana bär som är vilda. Jag har plockat dem i skogen. Det måste vara den sämsta beskrivningen av en bärsort. Vad har du gjort den här rätten på? Vilda bär. Ja, vad smakar det? Som vilda bär. Väldigt bärig smak i början. Sen var den klassiska djursmaken, alltså djurmatsmaken. Det smakar djurgodis. Det är någonting man ger till djur, inte till Victor i ett rum ensam sittandes ätas framför en kamera, utan man ger det till sina djur. Erbjuder ni mig Rollinis, jag kommer inte ta emot dem, för jag vet vad de smakar. I början smakar väldigt mycket bär. Det smakar bara äckligt. Gud, kan inte vara över.
Gott. Nu har jag äntligen fått tuggat ur min mun. Heter det, va? Tugga ur min mun. Tugga ur munnen. Tugga ur munnen. Det gör man alltid. I alla fall så har jag ätit alla de här. Inte alla, men jag har ätit smakat utav alla sorter vi hade den här gången. Och det blir då sista gången vi testar gnagarmat. Kanske djurmat överlag, jag vet inte. Vi får se vad framtiden har att erbjuda. Så hoppas vi att Sofia kryar på sig och mår lite bättre till nästa gång. Det var jättekul i alla fall att få göra denna video. Och dela med sig av den till er. Dela med sig med den till er. Av er. Ja, nu har jag tappat bort mig helt. Det var jättekul i alla fall att få göra den här videon. Och jag hoppas att du som sitter där hemma har haft en fantastisk stund med mig. Men det var i alla fall den här videon för den här gången. Och glöm inte bort att tumma upp det klippet. Prenumerera så missar du inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då!